Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi äntligen testa de nya krämrosorna från Charlotte Tilbury. Och jag har lite andra nyheter också, som deras nya såna här Quick and Easy Makeup Fresh. Och jag tänkte ta tillfället i akt och prata lite mer Charlotte Tilbury, så vi kör ett full face. Och jag är så jävla taggad. Move past my arms. Alltså jag har haft feber, ni hör hur jag låter hela den här veckan. Och jag bestämde mig för att busa mig sent igår när jag inte kunde somna. Och jag var skittrött egentligen, feber. Och det här hände med brudet av solen. Move past it, jag kan inte göra så jäkla mycket åt det nu. Så, det är vad det är. Så idag ska vi köra alltså ett full face med Charlotte Tilbury. Och de här krämbronserna, alltså, my god. Charlotte Tilbury måste ju vara typ det lyxmärket som gör complexion allra bäst. Och då menar jag allra allra bäst. Så jag är skittaggad på att se om det här kommer att bli en bra bronzer eller en dålig bronzer. Men vi börjar helt enkelt med basen idag, för att ögonen kommer bli någonting väldigt väldigt simpelt. Vi börjar med en dunderfavorit. Det här är, den är så avskavd så den finns inte. Nu kommer den här vara ganska ljus på mig, för att jag har brun utan sol på mig. Obvi. Men det här är alltså Hollywood Flawless Filter. Den här börjar för övrigt typ att ta slut. Jag har den i fair. Jag tror nästa gång att jag ska köpa den i light, för light kommer funka på min ljusa hud, men den kommer också kunna inte sticka ut lika mycket när jag är så här brun utan solad. Och som sagt, jag testade en ny brun utan sol, det här då, så att det ser lite honky bonky, men den här är jättefin. Det här är en av mina, jag behöver inte stå och hålla den här, ni vet väl hur den ser ut. Det här är faktiskt en av mina absoluta favorit Charlotte Tilbury produkter och produkter är all, alltså. Den är så fin, kolla på den här otroliga lysten. Den får sminket att hålla längre. Det är typ som en hybridprodukt mellan, nu ska vi se här, mellan någonting som har lite täckande, den är väldigt återfuktande, den har mycket lyster. Ja, men ni vet, alltså det här är bara så jävla bra. Jag kan inte beskriva med ord vad bra det här är. Det är verkligen helt unbelievable. Och den här gör så stor skillnad om man bara vill. Och då kanske ni inte ska ta vilken färg som helst, utan ta den som är närmast en hudton liksom. Den här är ju lite för ljus nu liksom. Så kan man använda den här bara och inte behöva, jag vet jättemånga som använder den här och sen bara gå in lite concealer och så är det färdigt. Och den är jättefin som det, och den sitter så himla bra. I really love this, jag tycker att den är värd varenda krona. Och trots vad folk säger, alltså jag tycker typ inte att det finns en dupe för den här på marknaden. Alltså jag tycker inte att det finns någon som är riktigt lika bra som den här är. Nästa favoritprodukt är ju då också en relativt ny grej. Det här är ju deras Beautiful Skin Foundation. Jag är glad att jag köpte den i två färger när jag beställde den. Dock så tror jag att tre kommer vara alldeles för ljus för mig idag också. Men jag kommer komma undan med det, för att jag har ändå långa armar och sådär. Det spelar liksom ingen roll, men den här är lite ljus nu. Jag önskar att jag hade tagit en lite mörkare, men det spelar ingen roll. Den här foundationen, den är så jävla fin. Och jag kan inte, alltså den är så jävla fin och jag tycker att den här är värd prislappen. Gud, den här kommer bli ganska mycket för ljus. Men det gör ingenting, hellre en för ljus bas som vi mörkar upp sen än en för mörk bas, tycker jag. Nej men alltså den här är så himla god. Är du torr så är det här liksom, this is your jam. Alltså den här är helt fenomenal. Jag vet inte riktigt vad jag tror att den här skulle funka bra på en oljigare hudton. Tveksamt alltså. Alltså det kanske inte blir katastrof, men jag skulle säga att den här är liksom gjord verkligen för torr hud. Den är gjord för den här, gud den här är verkligen mycket för ljus. Kolla. Men ja, det är de här händerna alltså. Fan alltså, ska ni tro mig. Men nej, men alltså den är verkligen helt fenomenal fin. Perfektion för er som är torra. Jag kan gissa att den är helt okej. Jag kommer dra hela vägen här så, för jag kommer inte köra någon ögonskuggsbas och inget. Så det ska göra väldigt enkel, typisk Charlotte Tilbury look idag. Men alltså, den här är magnifik. En sak till som jag älskar från Charlotte Tilbury, som jag typ hatar att jag älskar, det är Magic Away Liquid Concealer. För den här förpackningen är det sämsta. Alltså ni ser ju här, jag har på riktigt fått, nej, alltså jag kommer inte ens komma in i den här. Jag har på riktigt i omgångar tagit en tång. Den är helt förstörd så här på den här. För att den här går liksom inte få upp. Och den här får så jävla mycket kritik för det. Jag kommer inte få upp den här nu. Alltså ibland kan jag på riktigt, jag får ta klänningen kanske och se om jag kan få upp den. Men alltså jag ska inte ner så att jag kan sitta här i en kvart. Och det är synd, för produkten i sig är skitbra. Ja, yeah, yes. Men den här applikatorn, förpackningen och det, är så jävla dålig. Och det här är i färgen 3 Fair. Ni ser den här svampen. Alltså den här blev äcklig.
Alltså dag, alltså kolla på hur den ser ut. Ser ni eller? Den här blev äcklig liksom dag. Jag vet fan. Ett. Det här är så jävla crusty. Det kommer ju inte ens upp något. Trots att jag ser att det är massa grejer. Så den här är skitbra. Byter de förpackningen på den här. Så är det en 10 av 10. Jag förstod inte den här. Jag förstår inte hur den här gick vidare på någon typ av kontrollcheck på varuhus. Nej, varuhuset. Kontrollcheck i liksom deras... Ja men ni vet, jävla team som kollar produkter liksom, skål. Svampen som jag använder för övrigt, jag länkar allt sånt där nedanför, jag länkar alla produkterna också. Och jag kan säga att det finns, går att beställa Charlie Tilbury utan någon extra tull etc. Det är inga konstigheter hörni. Jag beställde den här gången från Charlie Tilburys egna hemsida. Det går hur smidigt och snyggt som helst nu när de har europeisk leverans. Så det kan ni göra. Oavsett så länkar jag, det finns på ASOS, Cult Beauty, alltså you name it. Jag länkar en hel hög grejer här nedanför. Som ni kan handla ifrån. Flawless Airbrush Setting Spray. Jag köpte en ny sån här nu faktiskt. Trots att jag har 6000 setting sprays. Men jag köpte en ny i den här beställningen. Nu ska vi se här. Nej. Jag har fått en piss. Jag har fått en som är dålig eller? Men. Har jag tur eller med saker? Tvekmacka. Måste bara sätta bak mitt hår ifall den helt plötsligt får för sig att funka. Nej men gud. Men. Jag har ju min gamla kvar. Som jag kan gå och byta ut den här på. Men gud. Nu. Okej. Okay. Nu så. Det här är i alla fall. En helt fenomenal setting spray. Alltså verkligen. Jag har ju till och med som sagt använt upp en annan. Den är jättebra. Är den jättemycket bättre än andra setting sprays? Nej. Vill ni ha en riktigt bra setting spray för att ni ändå ska lyxa till det? Go for it. Ni kommer inte bli besvikna för det här är en svintrevlig setting spray. Men så här är det med alla. Allt smink i den här kalibern. Nej, det kommer inte liksom kunna jämföras hur som helst över prislapparna och så. Men har man pengarna och man vill lyxa till det, you do you boo. Jag kan säga det här och nu, den där concealern, it's just not it. Alltså den hade kejkat upp satan i den där lilla applikatorn. So I will not be using it again. Men den har varit jättebra. Men det har väl blivit så jävla äckligt den där lilla, oj. Den där lilla, men gud vilket hårstrå i den där lilla applikatorn liksom. Men det är fine. Alltså ni ska veta hur jävla, men kom igen nu då speglarna. Ni ska bara veta hur jävla torr jag är på näsan efter allt detta snörvlande. Och det hjälper ju inte att man har varit sjuk och pollenallergi ni vet. Jag tror att jag ska dö. Näsan gör ont och gör så här på liksom. Men, äntligen, vi ska prata om, äntligen, vi ska prata om det här lilla kittet, men vi kör bronzer först alltså. Oh, berättade också att jag hade köpt deras nya Multiglow Pillow Talk Highlighter. It is pretty. Men jag köpte två färger av den här inklädningen att jag då har börjat brun utan sola, och det är fair och det är medium. Det är de två ljusaste. Jag antar att de har lämnat upp, eller utrymme för light däremellan liksom. Om de skulle få för sig det. Men det står i alla fall att det här är en face och body kräm bronzer. Och det tycker jag är roligt att de märkte, åh gud vad fin den är. Att de märkte, jag bara, åh vad fin den är, sliter upp dem. Att de marknadsförde som det, fan den här är enorm alltså. Hur stor är du? 21 gram du vet. Det här är grejen med lyxprodukter däremot. Om vi pratar prislappen. Det, grejen med drugstore smink är ju att de ofta är... Vad ska man säga, att de ofta har mindre mängd och ett billigare pris. Men om man skulle slå på mängden så skulle det liksom bli mer prisvärt med de dyra. Oh, det ser inte ens ut som en kräm. Okej, okay. Och det betyder ju att om du är en sån person som har en sminkväska, en produkt av varje liksom som du använder tills den är slut och sen slänger den, då är det fan nästan alltid mer prisvärt att köpa de dyra alltså. Oj, gud, de här ser jättespeciella ut i formulan. De ser... Jag vet inte, de ser nästan ut som puderprodukter eller? Men det ska vara kräm. Det kanske bara är pressen som är. Det är inte jättestor skillnad på den här. Jag kommer fokusera på medium idag. Men jag ska testa också fair. Jag kanske kör hälften hälften eller? Jag tar den här delen på svampen först. Till att det inte är en massa skräp på den. Så kör vi den här. Är du en kräm? Ja. Men du ser inte ut som en kräm. Jo. När jag börjar swipa den lite, okej. Åh, måtte den vara fin nu för fan. Oj. That is pretty.
Men vilken konstig konsistens. Den är inte flötig eller typ så här oljig på något sätt, men gud, kolla lysten. Den är inte dugg oljig liksom, eller typ, ja, som sagt, flötig. Och kolla vad den blandar in fint. Alltså, puderbronsen är ju också en av Charlotte Tilburys bästa produkter, tycker jag. De är, nej, men alltså basprodukterna är från Charlotte Tilbury. Jag har en hel hög video med Charlotte Tilbury sedan tidigare. Jag ska länka dem här nedanför. Men i beskrivningen alltså. Men alltså, kolla den här. Okej. Okay. Oh my god. Alltså jag dör. Okej, okay, jag snurrar på svampen lite. Jag måste testa den ljusare också då. Ja, jag kan plocka upp fint. Jo, men okej, det är en kräm. Ser ni? Eller det är klart att det är en kräm. Men man ser det nu när man liksom har börjat. Ja, jag vet inte. Oj, vilken kontorfärg på mig. Okej, fair är väldigt kall. Jag ska byta bara verktyg och köra den här med som kontor här då. Ser ni? Den är väldigt kall. Och nu blir den också väldigt kall, för vanligtvis, jag tar från den här, vanligtvis så är jag neutral och då vill inte jag ha en för varm. Men i det här fallet, nu när jag har brun utan sol på mig, då vill jag definitivt ha det varma. Men frågan är, det här skulle bli en jättefin kontorfärg. Och det tyckte jag också, att den såg väldigt kall ut. Jag tror jag lägger den lite här som kontor, bara förstärka lite. Kanske lite på näsan. Okej, det här skulle vara en så fin kontor. Då kan jag säga så här. Nu byter jag sida till den varma igen. Alltså till den här. Att om ni vill ha en krämkontor, då behöver ni köpa fair. Alltså om ni är ljusa som ni då. Men om ni vill ha en bronzer som är varm och ger värme och solkyssta känslan, då är det 100% medium. Så jag fortsätter med medium. Hoppas att de kommer med light däremellan då, som blir mer herregud. Ja, men som blir också varm då, men lite ljusare. Gud, den här är så, jag vänder på den där, det inte är någon produkt alls typ nu. Den var mycket mer pigmenterad än vad jag trodde att den skulle vara. Men den bländar också ut så jädra fint. Alltså jag, typ, jag är ju inte chockad. För att Charlotte Tilbury gör ju så fantastiskt fina basprodukter, hörni. Måste titta lite närmare. Jättefin förpackning också. Oh, ser ni lysten eller? I love. Alltså jag kan säga det här och nu. I love this. Jag ska bara dra av lite av den här på. Du ser, den här ser till och med kall ut. Mot min bränna, för brännan är så jävla varm på Sunny Stories, alltså Kicks egna märke, deras nya brun utan sol. De är väldigt, väldigt varma. Charlotte Tilbury, you did this. Okej, okay. Första intrycket är 10 utav 10. Ja, första intrycket är 10 utav 10 på de här krämbronserna. Det här kommer bli riktigt jävla bra, kolla eller? Vad tycker ni då? Gillar ni det eller gillar ni det inte? Jag kan tycka att färgerna då blir lite off. Det måste jag säga. Och det kan bli ett problem liksom. Jag ska sätta ansiktet lite sen, så oroa er inte. Men vi har mer krämprodukter då. Och det här är något som Charlotte Tilbury släppte nu, som jag tycker är jättesmart. Det här är alltså deras Charlotte Tilbury Quick Easy Makeup Pretty Fresh. Och jag tog look number 5. Man kan också bygga ihop helt sitt eget lilla, sitt lilla kit. Åh, kolla vad fin. Det är som en liten, vad ska man säga, pung. Kolla, och så är det då en spegel i. Och tre stycken grejer, tre stycken krämprodukter, kolla vad fint. Och de här då kan man ju då byta ut, de är typ som läppstiftstillbringare. Det som vi har då är den här som jag plockar upp nu, det är Easy Highlighter Wand. Sedan har vi Easy Lip and Cheek Wand, som jag hoppas att jag valde en bra färg, men snälla. Nu är jag helt kladdig av den där bronsen. Easy Lip and Cheek Wand, den var mycket, mycket rödare än jag trodde att den, alltså den jag valde var. Den här heter... det står inte heller. Jo, Pretty Fresh. Och sen är det då en Easy Eye Wand. Och det här är ju väldigt Charlotte Tilbury. Att bara köra en wand över hela ögonen. Så det är det vi ska göra idag, tänkte jag. Men jag tänker att jag gör klart min bas först innan jag går in med den där ögonpennan. Men jag tycker att det här konceptet är fenomenalt bra. Jag börjar med lite kind. Och lite läpp. Oj! Mycket mer pigmenterad, ja jag trodde. Det där blev bättre. Gud vilken kräm, kolla va, kolla det bara. Blup, blup, blup. Inte superpigmenterade, superbra. Det var det jag förväntade mig, med någonting mjukt och så. Och det blir det ju verkligen när man bländar ut det. Jag tog bara lite mycket på typ läpparna, men gud kolla den här. Alltså förstår ni,
med en bronzer och de här tre grejerna så kan man få en perfekt look. Och jag tror att det där är någonting som jag tror kommer passa så många människor, att bara ha ett litet skrin. Och det faktum att det är en liten spegel här är ju allting. Alltså tänk er den här om man är typ... Det här kan man också använda med fingrarna kan jag säga, 100%. Det skulle jag ha gjort för att visa såklart. Men att bara liksom... Tänk er de här när man pendlar eller gör sminka sig på tåget och sånt. Jättefin färg valde jag. Och som sagt, man kan ju välja lite mer färg. Men hela grejen tänker jag att det här ska vara ganska mjukt liksom. Look at my cheeks. Alltså jag ser ut som en dröm. Sen tar vi då highlightersticket. Och jag vet, jag har en annan highlighter uppe på sen. Men nu kommer jag göra då, jag kör med fingret så att ni kan få se. Jag värmer upp den lite grann så att jag får ganska mycket på hela fingerdelen. Så här. Oj, jävlar vad fin. Och sen bara klipp, klapp, klapp. Och det här kommer vara fördelen med när man bara jobbar med krämprodukter. Det betyder inte att du inte kan sätta ansiktet sen med puderprodukter. Men vill man att någonting ska gå väldigt, väldigt fort. Och det är väldigt bra på sommaren. För det är mycket, mycket lättare och jävlar. Och fixa till krämprodukter. Om du till exempel har solglasögon eller... ja men du vet, svettas mycket och sådär. Det är mycket lättare att ha typ en beautyblender i en liten plastpåse typ i handväskan. Eller ryggsäcken eller något. Och bara klappa på och kolla. Okej, lägg av. Det här är... Jag bara stoppa tillbaka den här. Älskar förpackningen. Och den här känns väldigt sturdy. Den här känns otroligt väl tänkt. Bara för att jag har svamp på den här. Jag går bara över lite grann. Suger upp något överflöd men kolla. Åh, herregud. Okej, jag är så taggad på ögonprodukter nu. Om du är väldigt oljig, då hade jag rekommenderat att du nu, i det här steget, för det första ser jag till att det inte är så mycket på mitt lock. Men i det här steget så sätt ditt öga först. Eller ha ingenting under, kör bara pennan. Men det här blir alltså gud vilken fin färg. Den här påminner mig otroligt mycket om en produkt som Laura Mercier har. Det här är ju då hela konceptet att det här ska gå så fort och bara rita på, kolla. Och som sagt, är du väldigt oljig, ha ingenting under, torka liksom av typ olja och så. Eller, sätt med puder först. Sen då, så går jag bara in med fingret. Oj, vilken fin konsistens. Det här är ju liksom the OG snabba looken. Och det här är ju väldigt Charlotte Tilbury tycker jag. Väldigt on brand. Och göra snabba saker som funkar för alla. Väldigt mjukt. Nästan lite för mjukt för min smak. Men jag tror att jag kan lägga lite puder här lite sen uppe på det här. För att jag vill gärna testa den som jag köpte ifrån det. Men det här är ju som sagt en typ av ögonskugga som verkligen är för den som vill ha någonting väldigt, väldigt mjukt. Man kan ju också kombinera den här typen av med en typ av mörkare eller så. Men jättefin. Jag tänker att vi hoppar in i det här. Det här är alltså Romance Light har jag köpt. Pillow Talk Multi Glow. Och jag vet att jag har jättemycket glow nu. Vet ni vad? Nej, jag pausar en sekund. Jag går in med mitt. Det här är också, den här köpte jag en extra för bara ett kort tag sedan. Och nyligen då så har jag min tagit slut då. Men jag älskar Charlotte Tilbury's löspuder, eller pressade puder. Jag tycker på riktigt att det är typ det bästa som finns. Men de är jättedyra och de är tyvärr inte så dryga. Jag tar bara nu för att jag vill verkligen packa på lite puder. De är inte billiga och inte heller speciellt dryg. Det är verkligen en lyxgrej med min torra hudtyp. Tycker inte om så mycket puder. Och den här är bara liksom helt magnifik. Alltså verkligen helt magnifik. Den här penseln är förresten en ny favorit. Det är Angled Highlighter Brush. Men den är liksom mjuk och följsam. Och den är lite snedskuren så den är jättetrevlig till puder. Alltså. Jag lägger också faktiskt lite grann på min näsa idag. För att jag ska lämna hemmet efter det här. Och lite här. Och lite, inte precis på highlighten, mitt på hakan. Men liksom runt den lite. Okej, det här är typ den perfekta sommarmakeupen i mina liksom i mina tankar. Men som sagt, jag vet, vi behöver egentligen inte extra highlighter, men jag var tvungen att köpa den här för den här har alla snackat om, kolla vad viktig. Och det står Beautifying All Over Glow Highlighter, men alltså kolla. Oh my lord. Jag kommer använda den som en highlighter, inte en all over highlighter. Vad ska jag göra med de här stackarna? Snälla röra, för att det här är för mig super mycket highlighter. Jag bara kör rakt över här.
Åh, jävlar. Hur tyckte de att vi skulle ha den här all over? Åh, herregud. Okej, att jag hade en kräm highlighter under. Men alltså, kolla. Åh, herregud. Jag slår av lite från den här stackars penseln. Nej, men alltså, lägg av, vad fin. Den här är väldigt rosa i tonen. Och den såg ju också det ut. Det är inget, alltså om ni tittar på färgkartan här. Så ska den ju typ vara det, om man ska säga. Men alltså. My goodness. Jag behöver ta in det här lite grann. Jag spritsar mitt ansikte med lite setting spray. Sätter på mig lite mascara i alla fall. Och sen fortsätter vi. Eller pratar vi klart det här. Alltså nu när jag skulle lägga mascara, den här torkar typ inte ner den här pennan. Jag funderar på om jag bara ska göra om det. Jag tar en liten sån här micellär wipe. Jag vill ju ge den, alltså, sin fulla potential. Så jag tar bara en sån här, det är bara som en micellär vattenpad. Och sen stöver jag bort det här som är liksom mitt på locket. Och sen kommer jag lägga om pennan där. Så att den får vara utan att det är någon concealer eller foundation på den liksom. En del pennor är ju verkligen tänkta så. Att det inte ska vara någonting under. Så jag tar bara bort det allra, vad ska man säga, på locket liksom. Och torkar av här med en liten pad så att det inte är någonting. Och sen lägger jag om lille pennan. Ögonpennan torkar faktiskt inte riktigt ner. Den är lite kladdig fortfarande. Det har ändå gått sådär typ 10 minuter. Men alltså min bas. Jag är jätteimponerad och egentligen samtidigt så är jag ju typ inte imponerad för att det här, jag förväntade mig ju inget mindre utav Charlotte Tilbury herself. Bronsen är magnifikt fin. Alltså den är så himla fin. Och highlighten så himla fin. Den här, alltså jag har sett säkert 300 TikToks med den här och alla verkar älska den, så jag var inte chockad över det heller. Och jag tycker att det här kittet är superbra. Även om det här inte är för mig så tyckte jag definitivt att det var kul att testa. Alltså för mig menar jag att jag pendlar inte till jobbet, jag gör inget sånt. Det här tror jag är liksom för någon som har bråttom och vill att det ska bli jävligt fint, jävligt snabbt. Det kommer finnas tillfällen då jag kommer älska den här. Som när vi är på någon kortare resa eller man är iväg och bara vill se fräsch ut och inte nödvändigtvis superfixad liksom. Och jag älskar den här ser ut på mina läppar, jag älskar hur mina kinder ser ut. I really love it. Så jag tycker att det här är jätteroligt släpp och jag hoppas att ni också tyckte om det. Och som sagt, Charlotte Tilbury är en av de absolut bästa lyxmärkena där ute. Och förtjänar all typ av uppmärksamhet som de får. Så yes, tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag länkar allting som jag har använt där nere för precis som vanligt. Glöm inte bort att följa mig på Instagram. Jag pratar om de här produkterna och säkerligen massa andra väldigt, väldigt ofta. Ha det så bra. Hej då.